Faktiskt, jag tar mig ut då. Är du redo att dra ut, eller? Jag klarar mig. Nej, den här är tagen! Ja, okej, men då drar vi till mitten båda två. Kom, kom själv. Trainer som är sån. Kom. Kom, klick. Jag kan inte låta den leva, jag tycker synd om den. Ja, då får du dö. Nej, jag vill inte dö. Då ska du inte tycka synd om saker, det är det. Tror du är i mitten. Vadå, här och sen öppnar vi hjälp. Kan vara folk här också, akta. Jag lägger mina famous lines på. Ja, fyra, visst. Hej, vi missar dem. De är där. Yo, yo, we are friendly as hell, bruh. Ja, jag har gitter. Kan vi prova? Varför sa du we are friendly? De jagar oss och skriker. Håll den dörren öppen och stäng den sen jag är inne. Ja. En sekund. Nej, du stänger. Om jag ser den, escape alltså, måste jag ta den. Ja, jag tar den på. Jag kan fylla. Victor, det är så ljust det här. Victor! Nice, Vic. Till höger där sa den till, där. Där. Hoppa över, spike nut. Yes, Victor, yes. Sen, ja, du ser det. Du ser till höger, in i rummet höger. Sen, du har lite tid seriöst, bara hit. Du har tid vi inte vill annars. Nej, gå ner där till vänster. Neråt. Till höger. Sen. Yes, sir. Den är inte här. Nej. Nej. Ja, fortsätt där. Och sen går du vänster. Och sen rakt fram då. Nej, Gromps. Victor, du måste skrika när allting ramlar ner. Där! Där i hörnet! Där. Aj, aj, aj. Vart är det någonstans, tror du? Där. Är det här? Du måste hila dig själv. Du måste hila dig själv. Du kommer ta damage. Det är höger. Höger nu. Du måste hila dig själv. Åh! Oh. Man tar damage av den. Oh no. Du lärde dig det hårda sättet, vilket vi alla gjorde. Ja, det var gå in i trade igen, Jonte. Det är trading post.